Nej men hej på du, nu kommer ytterligare en sån här modul som jag har lagt in i kursen som inte överhuvudtaget gås igenom i boken och det tycker jag att det borde. Det vi ska göra just nu är att vi ska prata om vekag. Det här blir en liten introduktion till vekag. Mycket mer finns att lära sig naturligtvis. Men det här är en kurs som framförallt handlar om webbutveckling. Så vi, det är den första kursen i webbutveckling så vi tar det lite lugnt med det här. Men det är definitivt någonting som du ska ha med dig i bakhuvudet när du gör sidor. Okej. Okay. WCAG, Web Content Accessibility Guidelines. WCAG är en samling med riktlinjer som hjälper dig som webbutvecklare att göra webbsidor som är tillgängliga för alla människor. WCAG handlar om att tillgänglighetsgöra webbsidor. Så vad är då WCAG för någonting? Som sagt då så är den då en samling med riktlinjer som hjälper webbutvecklare att göra webbinnehåll på ett bra sätt på ett sätt som gör att besökare med lätthet kan ta till sig en sida oavsett om man har en funktionsnedsättning eller inte. WCAG definierar tre stycken nivåer av hur bra man är på att följa WCAGs riktlinjer. Level A är en bra nivå. Man följer WCAGs riktlinjer. Level AA då följer du dem bättre och level AAA då, då är det riktigt bra. Då följer du riktigt bra hur WCAG definierar upp eh, riktlinjerna för tillgänglighet. Så. Varför vill vi då tänka på tillgänglighetsgöra våra webbsidor? Det är kanske inte så konstigt när man tänker på det. Att göra en webbsida som är tillgänglig gör det bättre för alla besökare på webbsidan. När du kommer till en webbsida så vill du inte ha något krångligt märkligt. Du vill ha enkelhet och du vill ha tydlighet. Om du tittar exempelvis på svenska kommuners webbsidor eller riksdagens webbsida. Där har du exempel på webbsidor som följer WCAGs riktlinjer i väldigt hög utsträckning. Och de sidorna blir väldigt enkla att navigera sig runt på och hitta den informationen du vill. Tillgänglighets... Gjorda webbsidor har egentligen inte så mycket med funktionshinder att göra. Alla webbsidor ska vara tillgänglighetsanpassade. Då blir webbsidan bra därför att den blir lätt och enkel att förstå sig på. Jag tittade runt och Myndigheten för delaktighet uppskattar att någonstans mellan 10 och 30 procent av alla människor har någon form av funktionsnedsättning. I många fall så innebär det att man har en försämrad syn eller en försämrad hörsel. Det kan även vara andra saker som är en funktionsnedsättning, problem med motorik och så vidare och så vidare. Barn till exempel har ju väldigt svårt att navigera på svåra webbsidor på grund av att motoriken inte finns där. Äldre personer, samma sak motoriken, kanske inte alltid är på topp. Om du tänker på de här 10-30 procenten av människor när du utvecklar webbsidor kommer du i slutändan att få en produkt som är helt enkelt bättre. Så, WCAG då? Vecag definierar upp fyra stycken olika riktlinjer för hur man kan adressera det behov som finns både av olika tekniker och av olika användare. Eh, märkbar Användbar, förståelig och robust är de fyra nyckelfunktionerna. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad dessa nyckelfunktioner innebär. Men observera att det här bara är en övergripande liten snabb inblick i vad WCAG är för något mycket mer om vad Vekag är finns att lära sig och så får du iväg till v 3org WAI eller bara helt enkelt googlar på Vekag 2.1 så kommer du få reda på mycket mycket mer som rör Vekag Att det är versionsnummer i WCAGs riktlinje det beror sig på att det tillkommer en del riktlinjer, en del riktlinjer förtydligas, någon kan tas bort och någon annan kan komma till. Så av den anledningen så har vi versionsnummer på WCAGs riktlinje. Jag tycker vi sätter igång. Märkbar eller perceivable var den första vi stötte på. Webbinnehållet som vi har ska vara lätt att förstå sig på oavsett om du har nedsatt syn eller hörsel. Du ska oavsett om du använder glasögon eller inte har glasögon eller har glömt glasögonen kunna se på sidan och ta del av innehållet. Det här gör till exempel att Text som är väldigt liten är inte så bra ur WCAGs eh, eh, riktlinjer. Eh, text som är till exempel Smälter in mot bakgrunden i hög utsträckning är heller inte så bra. Enkelhet och tydlighet och lätt att se och lätt att förstå sig på. Det är en av riktlinjerna. En ganska stor del finns under riktlinjen som hanterar med Perceivable. hur Perceivable är din sida. Vi går vidare. <hör> hur användbar är sidan? En webbsida ska vara enkel att använda och den ska vara enkel att navigera. Som användare på en sida så ska du veta var på webbplatsen du befinner dig och vart du kan komma ifrån den platsen som du är. Oavsett om du har en motorisk nedsättning eller inte. Nästa riktlinje har med förståelighet att göra. Webbinnehållet som du levererar som webbdesigner ska vara tydligt och det ska vara lätt att förstå sig på. Som användare så ska du inte behöva grubbla över vad gör den där knappen. Som webbutvecklare ska du göra det tydligt för att låta alla besökare av din webbsida på ett lätt sätt förstå sig på vad man ska förväntas göra på webbsidan. Vad ska jag förväntas göra för att hitta det jag antagligen vill hitta på webbsidan? Oavsett vilken funktionsnedsättning man kan tänka ha. Webbsidan ska vara robust. Det innebär att den ska vara kompatibel med olika tekniker. Om du exempelvis har en grav exempelvis, synnedsättning så, så kommer du antagligen att använda olika hjälpmedel när du besöker en webbsida. Om du exempelvis är blind så har du kanske en punktskriftsapparat kopplad till skärmen som visar upp texten i form av punktskrifter och det finns många andra typer av nedsättningar som gör att man kan använda olika teknik för att förbättra situationen. En robust webbsida är gjord på ett sådant sätt att den underlättar för Tekniken att kunna göra sin grej, att kunna fungera bra med den som besöker sidan helt enkelt. Totalt sett så består VKG av 13 stycken olika riktlinjer. Och De här riktlinjerna har olika kriterier och de här kriterierna gör man gott i att ha koll på som webbutvecklare för att kunna göra en så bra sida som möjligt. Jag har en länk här man kan söka fram för att få en liten snabb koll på de här riktlinjerna också. Men... Varför ska vi då använda oss av riktlinjer vad det gäller WCAG? Jo, som vi har sagt tidigare, oavsett om du har en funktionsnedsättning eller inte, så bör du följa WCAGs riktlinjer för att leverera en bra slutprodukt. Om du tittar exempelvis på hemsidor som apotek eller vårdcentraler så använder de vkags riktlinjer i hög utsträckning och det är en stor anledning till att man uppfattar de sidorna som lätta att titta på och tydliga och svåra att göra fel på helt enkelt. Du ger en bättre användarupplevelse för alla om du följer VKAGs riktlinjer. Lite avslutande då. Jo, Att ta koll på WCAGs riktlinjer som webbutvecklare är mycket, mycket viktigt. Faktum är att det till och med är ett krav att följa WCAGs riktlinjer i många olika typer av sajter som du kan tänkas göra. WCAGs riktlinjer hjälper dig som webbutvecklare att helt enkelt säkerställa att den webbsidan du gör är tillgänglig och användbar för alla människor som besöker sidan oavsett om det finns någon form av funktionshinder bakom eller inte. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur vi kan göra för att eh, hålla koll på tillgänglighet på en webbsida och vilken webbsida funkar bättre än varför inte Högskolan västsida. sida? zoomar in lite grann på sidan. Och Här har vi webbsidan. Den ser ut på det här sättet. Om jag undrar saker och ting som har med tillgänglighet att göra på den här sidan. Vi har ju varit med om att högerklicka på sidan. Vi kan göra det igen. Jag högerklickar på sidan. Men den här gången väljer jag inte att inspektera ett element utan jag väljer att istället inspektera Accessibility Properties. Webbläsaren Firefox ger oss möjlighet att kunna direkt utan några extra plugins eller program eller något inspektera allting som rör Accessibility på en sida. Jag får då upp ungefär samma sak som jag fick upp när jag inspekterar sidan som vanligt. Jag kan väl ta och sajsa upp den här texten lite grann så den blir lite smidigare att läsa om du sitter på en mindre skärm eller har någon form av synnedsättning exempelvis. Jag kan då se på sidan och precis som vanligt om det är ett specifikt sak jag vill inspektera så kan jag alltid högerklicka på den saken och säga Inspect Accessibility Properties. Okej, okay. här har vi en bild. Hur bra är den här bilden gjord? Jo, jag kan högerklicka på bilden, Inspect Accessibility Options och jag ser att den här har en text kopplad till sig Texten lyder, jag tar bort mitt ansikte där för det behövs inte, mest döljer faktiskt. Texten på bilden säger armar och händer som sträcks upp i luften, positiv satsning att flytta elever, hur har elever och så vidare och så vidare. Den här har en mycket bra bildtext om jag inte använder en bildskärm för att se den här sidan så hade jag utifrån det här kunnat förstå vad det är för bild om jag Blundar så att säga. Vidare så kan vi se mer saker på den här sidan om vi tar och inspekterar själva texten här så kommer vi till någonting som är lite intressant. Det här textblocket observera att när jag drar musen över olika saker så ser jag vilket textblock som är markerat. Om jag trycker på till exempel generic för den där och vecklar ut den så finns här ett textliv. Textliv är själva texten som står här i och med den markerad. Med den texten markerad så kan vi zooma in lite grann här. Här finns olika kontroller som kan göras. Här säger jag till exempel Color and Contrast. Jag har här fått ett värde på 16,29 vilket ger mig en AAA-rankning på den här grejen. Och den här möter WCAGs AAA standardkrav för att ha en tillgänglig text. Jag kan klicka på knappen för att läsa mer om vad det där innebär. Om vi tar någon annan text, till exempel den där texten, borde vara något annat än 16,29. Högerklickar, Inspect accessibility properties. Eh, konsten att eh, och så har vi en textlift där. Jag ser att den här texten har ett annat värde på sig. Den är 12,72. Det är fortfarande mindre, men det värdet ger mig ändå en triple A rankning. Om vi surfar till någon annan sida, någon sida som kanske har ett sämre upplägget, en sida som har kanske någon mörkare bakgrund och någon ljusare text så kommer vi antagligen att få ett annat värde. WCAGs eller rättare sagt Firefox inspektor för accessibility saker kommer även att ta hänsyn till hur stor texten är. Inte bara färgkontrasten de emellan utan även hur stor texten är som jag presenterar det hela på. Det finns många webbsidor på internet. Vi behöver inte kika på dem allihopa, men där fick du i alla fall en liten inblick i hur det funkar. Vad WCAG är för någonting. WCAG är en samling riktlinjer för att tillgänglighetsgöra webbsidor, något som man behöver tänka på oavsett om din målgrupp är funktions hindrad eller inte tillgängliga webbsidor är bra för alla det är därför vi upplever vissa webbsidor som enklare och bättre än andra webbsidor. Du har även sett lite grann på hur man i webbläsaren Firefox kan se till att inspektera accessibility properties på en sida för att kunna få fram vissa saker som till exempel kontrastskillnader mellan text och bakgrundsfärg. Sådär, det där var som sagt bara en liten introduktion till allt vad WCAG har att erbjuda. Jag hoppas att du har lärt dig någonting än. Till nästa gång, ha det fint!